Nej men, god morgon. Står ni där? Nu tänker ni säkert, hur många sociala medier ska den här människan ha? Jag vet faktiskt inte än, men... Det blir i vart fall fler och fler och det går fort, det kan man väl säga. Jag ser ut som... Åh, herregud, vad ska man ens kalla den här? Jag försökte göra någon sån här overnight curl thing. Och obviously så gick inte det så jättebra och jag ska fota ett bröllop idag så att jag behöver fixa det här. Så vi börjar så helt enkelt. Vill ni se på något fruktansvärt gulligt? Du är fruktansvärt gullig. Får titta dig. Nu måste mamma göra sig i ordning. Så min tanke då, för jag orkade inte föna håret igår kväll för att jag la mig så sent. Att jag ska blöta upp det lite. Och sen föna det så gott det går. Och jag är katastrofalt dålig på att föna. Men jag börjar bli ett snäpp mindre än katastrofalt dålig. Nu är jag bara 98% katastrofalt dålig. Så att jag ska försöka föna mitt hår. Men blir det inte bra sen så får jag typ locka det eller något. Och så ska jag använda de här. Just jag skulle göra en ansiktsmask också. Vet du vad? Vi skiter i ansiktsmasken. Jag tror faktiskt inte på sånt ändå. Men jag känner att jag är väldigt trött om ögonen så jag vill göra såna här eye patches. Vad ska vi göra först nu då? Tvätta ansiktet. Gud vad obehagligt. Jag är verkligen mitt uppe i skärmen nu. Så, nu har jag tvättat hela ansiktet. Nu ska vi sätta på de här. Oh no. Nej, där satt de här lilla. Spärton. Alltså jag kommer ju få ryggproblem. Det looks efter det här i alla fall. Jag har liksom inget ställe att sätta upp min kamera på. Ser ni mig? Jag ser inte heller om jag syns i kameran. Alltså är det någon som vet om sådana här faktiskt funkar? Jag tror typ inte det. Men jag gillar dock att det känns väldigt kallt och skönt mot huden. Och att man liksom känner att man vaknar till lite. Men i vart fall när de här sitter och gojsar sig. Så ska vi ta ner lite hår och börja blöta det. Och se hur bra vi kan föna till det. Spännande. Och jag utgår från att den absoluta majoriteten, om inte alla, som tittar på det här känner mig sedan innan. Men om man inte gör det så heter jag Emma. Jag tror aldrig jag presenterar mig själv. Och jag är fotograf. Så idag så ska jag fota ett bröllop. Och jag kommer inte vara med på förberedelserna. Utan jag ska vara där från klockan 1. Och då ska vi fota lite bröllopsporträtt. Och sen är det dags för vigsel. Och så kommer jag vara med fram till festen. Så att... Jag räknar med att kunna dra hem vid typ 12, vilket betyder att jag har en 11 timmars arbetsdag framför mig den här lördagen. Men det är kul. Det enda är att jag tycker att det är extremt kul att hota bröllop, men det är sån enorm press. Det gör liksom att innan jag har kommit till själva bröllopsfotograferingen så vill jag typ ställa in. Bara, ursäkta, jag vaknade upp och var sjuk. Men det kan jag ju såklart inte göra. Det hade ju varit brutalt elakt. Det hade jag aldrig kunnat göra. Men jag hoppas att man förstår vad jag menar utan att jag låter som den elakaste människan på jorden. Jag tycker att det är superkul. Det är min favoritfotografering. Men det är sån enorm press som gör att jag liksom... Jag tror att jag får väldigt mycket prestationsångest och så vill jag bara ställa in. Även fast jag vill inte ställa in egentligen. Jag vill bara typ att tiden ska komma när jag har anlänt till platsen. Så att jag kan sätta igång och slipper och gå runt och liksom med den här prestationsångesten. Snart kommer det bli jättemycket jul för dig när man åker blåsa håret. Jag är alltid så sjukt nervös innan jag ska börja. För man vet liksom inte hur det här kommer sluta. Man ska bara veta hur många såna här videos jag har sett på. I mitt liv om hur man faktiskt fönar sitt hår. Det är ett skämt. Jag måste nu spola fram lite för det här kommer ta en evighet. Nej men alltså. Jag ska göra en liten espresso.
Eller ska jag ha kaffe? Kaffe. Det är jättedåligt ljus här. Välkommen till YouTube 2010 säger jag bara. Fortfarande fruktansvärt ljus, men det är det bästa jag kan göra här just nu. Som ni ser så har jag inte världens mest blowoutiga look. I vart fall när jag tänker en blowout så tänker jag liksom så här. Det är visionen som jag har av när jag ska föna mitt hår. Men jag ska ändå säga att jag blir bättre och bättre på det. Dock så glömde jag hårsprayen hemma. Jag är i mina svärföräldrars extra hus. Jag bor alltså 100 meter typ ifrån mina svärföräldrar. Och jag kände att jag ville pröva att spela in lite och så här. Och de har ett extra hus som står tomt just nu. Så jag kände att jag kan gå upp hit och filma lite. Så jag ska gå ner nu för jag glömde hårsprayen. Och jag hoppas inte att det har för mycket effekt på det här. För om det här är helt platt när jag kommer ner så kommer jag börja gråta. Så jag ska bara dricka upp kaffet och sen springa ner och spraya sönder håret. Min gud, sitter som att jag vill visa upp att jag läser böcker. Jag inte ens läst dem där. De är bara för dekoration. Saker har hänt sen sist. Vad gäller mitt utseende. Jag vet inte om folk kommer tycka att jag är en idiot nu. Eller om jag är ett geni. Men jag har köpt såna här fejknaglar. På Dollar Store. Jag köpte dem förra veckan. För mina naglar var så jävla äckliga. Och jag skulle på ett litet event. Men snälla du. Okej, jag kommer ha ånger här. Hur som helst. Jag tänkte egentligen köpa såna genomskinliga och hade köpt ett nag. Nu tog jag fel finger. Strassens mamma är här. And she's not ready to go. Jag har i vart fall köpt så nära från Dollar Store. Och det är typ det bästa jag gjort. Alltså jag köpte två såna här förpackningar för 20 kronor. Och så bara limmar man på. Och det är absolut inte de finaste naglarna man kan ha. Men de duger fint åt när man bara ska göra små saker. Jag avskyr också när jag har gjort mina naglar och typ en nagel ramlar av. Så vet man att såhär, för att jag är verkligen inte den personen som bara hade okej, men då bakar jag in en ny tid för att fixa en nagel. Det kommer inte hända. Och då är det liksom ingen idé att ha naglar för att hela handen ser ful ut när en nagel av. Här kan jag liksom bara snabbt fixa det själv. Sitter och äter frysta vindruvor. Det är så jäkla gott. Jag lärde mig det av Alexander Bring. Gud säger det också som att vi är typ nära vänner. Bara ni vet, Alexander Bring, influencern, min bästis. Hon lade upp sin story för typ något år sedan. Och jag prövade inte det förrän ganska nyligen. Och det är typ mitt favoritsnack. Så jag är besatt av att äta frysta vindruvor nu. Vet ni att jag ville bli artist när jag var liten? Bästa lilla mamma. Kallt. Jag sitter verkligen som en hösäck. Men det är för att jag vill att ni ska se både mig och den här otroliga skapelsen som jag håller på med nere. Men alltså helt ärligt. Det ser faktiskt bra ut. I vart fall på håll. Naglarna är klara. Obviously som sagt så ser det inte ut som jag har fått dem gjorda. Men det duger liksom väl för en dag. Så då gör jag bara så att jag packar med mig de här. Och så tar jag med limmet som någon skulle gå av. Så kan jag bara fjopp fjopp fixa en ny. Så jäkla smidigt. Älskar det. 10 kronor på Dollar Store. Kan inte bli så mycket bättre. Nu ska jag packa ihop min kameraväska. Ursäkta handduken som hänger på tork här. Vi har inga handdukskrokar inne på badrummet. Bästa vi. Nu ska jag packa i ordning min kameraväska. Och så ses vi snart. Ljust var det här. Jag är redo för att åka. Jag ska in till stan och köpa ett nytt minneskort. För jag tappar bort alla utom ett. Och jag hade aldrig dragit på en bröllopsfotografering utan
2 minneskort. Man vet aldrig vad som händer. Jag ska också hem till mina föräldrar och hämta upp min gamla kamera som min bror har fått låna. Samt ett extra batteri. Jag har alltid 3 batterier när jag fotar bröllop så att jag kan växla med och ladda och sådär. Och sen, vad var det jag skulle göra mer? Jo, så ska jag till 7-Eleven och köpa energidryck. Eftersom att jag har en 12 timmars arbetsdag framför mig. Bars. Så att jag har någonting att äta på eftersom att det är som sagt en lång dag. Och sen så ska jag också köpa någonting som jag kan äta till lunch. Så nu åker vi. Tutut. Så nu har jag inhandlat lite förnödenheter. Vi har en Nocco och 2 såna här peanut chocolate bars. Samt en calzone som jag ska trycka i mig nu. Jag kommer verkligen garanterat spilla. Ge mig 5 minuter så kommer jag bara kladdig över hela kostymen. Nu har jag fått tag på minneskort, varit hemma hos mina föräldrar, hämtat extra kamera, extra batteri. Och nu ska jag åka till fotoplatsen. Jag har seriöst ont i magen för jag är så nervös. Men det kommer att bli bra. Snabb liten toa-break tror jag på stretchmarken. Det blir ganska tungt när han kommer efter ett tag. Och introverten i mig behövde en liten paus. Men nu ska jag gå till slut. Nu är jag äntligen på väg hem. Inte äntligen som att det har varit tråkigt. Men efter att ha jobbat från 1 på dagen till 12 på natten så är jag ganska trött. Jag är också svinhungrig. Jag har ätit precis som alla andra men... Jag har också sprungit runt som en idiot så jag ska hem och ta en banan och sen kasta mig i säng. Men tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Godnatt!